på denna jord. Du är bäst. Har du sett mina dina ben? Jo, de har jag sett. Åh oh, gud, tror jag har sett dem. Frys. Ja, därifrån kommer jag.
Please. Du, vad säger du? Ska vi prova det där att prata om det? Fast jag är lite skeptisk, men jag ska bara lägga mig till rätta. Okej, är du säker på det här? Ja, alltså du sa ju att du hade läst det här, så jag försöker. Det ska tydligen vara jättebra. Man börjar nu så följer jag efter. Okej, jag får bara försöka följa med. Är du helt säker på det här? Det känns lite sådär. Ja, men du måste bara liksom vara med i stämningen såhär. Okej. Mm. Nu känner jag någonting alltså. Känns det bra? Ja. Det är bättre nu. Faktiskt. Ja. Frys. Hörru, jag vill också vara med på det där. Okej. Vi börjar med Hagge. Ja. Bara, och det är bara...